Men se hur de trånar och gör sig till för att få sig en åktur och lite till. Med en kille så som han vill de sitta fram, han är ragga kung. Han har en skeva som är från 59, lack inte blänker. Ett riktigt dollar vin, ja det är fina grejer. Och alla tjejer gillar killar med bilar och när det svänger. Men vilken tjej får ikväll en chans att hänga med? Långt hår, va? I till ryggen, va? Jag har haft skinnstubblar och läderbyxor och åkt raggarbil, va? Jag har levt livet med raggarna, va? Jag var ihop med Peking Outlaws, va? Motorcyklistgänget, tatuerade, va? Jag känner mig, grabbarna. De säger det. Vi fixar det, grabben, va? Vi ordnar det, va? Jag var med göteborgare, stockholmare. Jag var med alla, va?